Gubben, Nicky, vakna. Vad är det? Är du vaken, gubben? Sover jag? Det är bara pappa. Måste vi leka nu mitt i natt? Pappa, vi bara leka. Och sova. Sluta. Pappa, jag vill inte, snälla. Pappa. En pedofil i familjen, det låter som en saga. En pedofil i familjen. Välkommen in. Tack så mycket. Nu har vi träffats ett tag, så jag tänkte att idag tar vi och pratar om din relation du har till din far. Är det okej? Okay? Du förstår att det måste kännas rätt. Vad jag förstått så utnyttjade han dig sexuellt, stämmer det? Ja, det stämmer. Nätterna var långa. När alla hade somnat kom han in och ville hångla. Han satt i sig vid sängkanten och tog på mig. Han plockade fram min penis och log mot mig. Ingen sa någonting. Jag tror att mamma förstod, för det hände flera gånger att min rumpa var full med blod, men... Jo, jag förstår. Det kan inte ha varit lätt att bära på en hemlighet i fler år. Nu ska du se att det snart blir bra, för du förstår, du har din skyldighet att anmäla din far för det han gjort mot dig. Är inte acceptabelt. Okej, men då tar jag väl tillbaks det, för jag skulle aldrig klara av att prata om det. Är du rädd för din far? Ja, jag hatar monster, han har gjort mig så illa. Jo, det förstår jag, jag vill ju bara det bästa. Och det är därför jag frågar, desto mer du berättar, desto bättre blir det. Ja, men ska jag vara ärlig, så är jag livrädd. Jag vågar inte se min far i ögonen och säga alla dessa hemska saker som han gjort mot mig. Men det finns ju folk här som stöttar dig. Vi ställer upp för dig, bara du öppnar dig. Han tog ifrån mig min barndom i min pojkrum. Han sa att han gillade när jag tog ett penis i min mun. Men det värsta, där jag fruktade mest, var när han tog fram sin penis och ställde sig bakom mig. Det gjorde så ont. Okej, jag tror nog vi är klara för idag. Du har skött dig jättebra och du ska se att det snart blir bättre nu när folk får veta. Du får en ny tid. Vad sägs om nästa vecka? Vi har en polis med oss då som är med och antecknar. Som pricken över det var inte din far bara en pedofil. Nej, nej, han var en transsexuell mansorde. En riktig drag queen som älskar att suga neger kuk också.